Hej! Hej och välkomna till våran första film för i år. 2024. 2024. Vi har haft nyår, det har varit jul och vi har haft lite ledigt. Ja, vi har faktiskt unnat oss lite ledigt. Så det har varit jätteskönt. Och nu är det så kallt ute. Det är 18 minus var det i natt. Så vi sitter här hemma och eldar för fullt i stugan. Kaminen sprakar och veden går mer och mer slut. Så Nej då, det är ingen vi får fara. skynda oss iväg. Det är dags att boka resa. Ja, det är lite därför vi sitter där. Pratar lite resvägar, hur vi tänker, färger, broar. Säkerhet. Ja. Vi vill ju vara säkra i bilen också. Ja, men ska vi börja i rätt ände då? Ja, det gör vi. Ja. Hallå! Hallå! Hej! Det är nyårsafton. Ja, och vi är våra nyårshattar som... De har vi nästan sovit med, eller? Här ska det bubblas lite och lite tilltugg till. Vi ska laga lite goda grejer till. Och vi ska mysa, men vi ska definitivt planera mycket idag. Eller idag, men de här dagarna är mysigt att sitta och bara dricka bubbel och prata om resan. Lite rötter och lite grejer och boka Stenaland, kanske Göteborg-Kiel. Blir det? Definitivt tror jag det. Så ska vi hitta en lite roligare hytt. Inte den vanliga hytten downstairs, ut. Kanske en lite roligare. Lite skumpa-dags. Denna gången blir det inte sabreringsvärdet utan vi kör Hultafors yxa. Då ska vi öppna denna. Förra gången var det ju flera som undrade om vi hade, när vi sabrerade, om det kom i vattnet, och det gjorde det inte. Det kom på gruset. Men nu ska vi ju testa hemma vid på våran egen tomt. Woho! Snyggt gjort! Övning ger färdighet. Titta! Det behövdes inte så mycket kraft. Är det en tysk råtkläppe? En sekt, eller vad kallar man det? Ja, tysk sekt. Så vilket gott slut det här blev, Robert. Ja, fantastiskt. Och så härligt att ni har varit med. Nu hänger ni väl med 2024 också? Skål! Skål! Åh, så mycket roligt som kommer hända nu. Ja, vi är Nu verkligen är våren piriga. på gång. Och Vi tänkte ju... I februari så kommer vi åka. Vi har lite åtaganden och grejer, så det är därför vi inte åker före dess. Nej, men jag hade gärna velat dra nu. Det kan vi inte sticka under stolen. Men... Det börjar kännas pirrigt. Ja, väldigt pirrigt. Och packning, logistik, boka färja. Vilken väg ska vi köra? Hur ska vi på plats med allting? Ja, vi gillar ju båda två att göra camp. Ja, men det blir mindre camp denna gången. Det blir lite cozy-bozy. Det ska bli så roligt att packa bilen. Skål! Vi kommer få vara med när vi packar och liksom stuvar in allting. Och vi kommer visa hur mycket fack vi har och sånt. Och det här blir en utmaning för oss. Ni vet ju att vi brukar ha med oss massa olika saker. Så att vi får kompromissa, planera och få ihop det så mycket som möjligt för att få med oss det som vi vill ha. Ja, men det är ju som vi har sagt genom åren förut. Vi åker ju inte till några u-länder. Saknas något, ja men då köper vi på vägen. Så är det ju. Så är det. Om det är något som vi missar. Ja, om vi missar någonting. Och någonting missar man alltid. Känns det som, vad? Det är väl så. Eller så köper man alltid någonting nytt. Det är väl det som är grejen. Det är också roligt. Men nu ska vi laga lite goda tilltugg. Ja. Så häng med på det. Välkomna till Robbans lilla matlagningshörna. Jag har fått det stora nöjet att börja förbereda lite. Jeanette har lite andra grejer för sig.
Idag ska vi göra ansjovissnurror som en liten snacks till bubblet. Vi ska även göra en egen toastskagen. Och vad var det mer? Vi hade tänkt att göra någonting med lax, men vi hittade inte den laxen i butiken när vi var och handlade. Så det blir de här små tilltuggarna vi hade tänkt oss idag på dagen. Och gå runt här och mysa lite, dricka lite skumpa och myser, förbereder lite, har en god stämning. Ska sätta på lite musik snart. Och jag har hackat lite lök här. Vi har smördeg. Jag ska hacka ansjovisen. Och då tänker ni som inte gillar ansjovis, nej fy sjutton. Men det smakar faktiskt inte så mycket ansjovis i de här ansjovisrörorna. De är jättegoda. Så var Jeanette med här och styrde och ställde lite också. Jag ska få ordning på min slips. Nej, ingen slips här. Fluga. Då ska vi göra en egen slagen majonnäs. Ljuset här är för jädra dåligt, men det är det ljuset vi har att jobba med. Ett ägg. Vi tar hela ägget. Här har vi som tur är lite mått. Och jag kör inte riktigt så mycket som de säger där. Jag tar lite mindre. Jag ska ha lite dijonsenap. En matsked. En och en halv tesked. 1,5 tesked. Så. Vi ska ha lite vitvinsvinäger. Och vi ska ha lite citron. Jag tror att jag tar det sen. Nej, jag tar det nu. Jag klämmer lite citron här. Så. Lite svartpeppar drar vi i med en gång här. Vi kör i lite salt. Så ska vi se hur det här går nu då. Kan man bara gå åt skogen som vi säger. Då var det dags att fixa till våran toastskagen hemmagjord. Och jag ska kanera upp dem lite så får ni hänga med här. Så här blev pizzabullarna, eller ansjovisnurrorna. Smakar faktiskt som pizzabullar. Ja, det gör det. De har vi visat de är varma nu bara. Ja, de har vi visat förut. Men det är nya följare också. Och här kommer nu räkorna som ska ner i den hemslagna majon. Och lite goda toast. Mums. Så här blev de i sin all enkelhet. Det kommer bli smarrigt och käka dessa. Så ses vi senare igen. Ja, hej. Hej på er. Då är vi en ny dag. Ja. Och då är det 2024. 2024. Julafton och gott. Nyårsafton och gott. Vi hade jättemysig nyår och så nöjda. Vi var ju hemma. Ja. Vi blev ju lite dåliga så vi blev ju inte att vi åkte till våra kompisar. Nej. Men vi pratade med dem på telefon. Så det var ju jättemysigt ändå. Facetimar dem. Ja, underbart. Ja. Men vi pratade ju då redan då på nyår om att vi skulle boka resan och vi skulle liksom planera och göra massa snack och så. Det är klart vi gjorde det, men det blev aldrig av att vi bokade resan. Nej, resan bokades inte. Nej. Vi satt och snackade lite och sådär. Så vi tänkte att det gör vi ju nu. Nu bokar vi resan. resan. Vi. Och vi har pratat ihop oss om datum. Ja. Och vi har också pratat ihop oss om att vi kommer att åka med Kiel. Ja, båten. Vi har ju åkt den flera gånger när vi har åkt söderöver och vi tycker det är en liten lyx. Och det skiljer inte jättemånga hundralappar
med att köra ner Trelleborg, Rostock, Malmö, broarna, Röby, Portgården. Det skiljer inte jättemycket. Nej, vi har resonerat så. Det går åt mycket diesel för oss att köra den vägen. Och kostnaderna, som du sa, för tullar och allt det där. Så Ja, broar och... jämför man så är det, som du säger, inte många hundralappar som det skiljer på. Nej. Så vi kör bil! Och då börjar ju festen direkt. Ja, det är rätt skönt faktiskt att bara köra ner till färjelägret, köra på. Kroppen får vila lite, slipper de här 60 tråkiga milen. Jag tycker de är väldigt tråkiga i alla fall att köra. Sverige, Danmark. Ja, men just då är det väl så, för då vet man att man ska liksom åka så mycket längre. Ja. Starten blir ju inte lika rolig. Så vi ska kika nu idag och gå in och titta lite på hur det ser ut på hemsidan med priser och biljetter. Så det gör vi nu. Det gör vi nu, ja. Och vi ska också leta efter vi ska kika lite på en roligare hytt, har vi sagt. För där har vi också pratat om att det blir inte det billigaste. Nu är håret i... Har du hår i näsan? Nej, men... Det blir ju inte det billigaste att ta en lite lyxigare hytt såklart. Men vi resonerar så att det är så liten skillnad. För båtbiljetten. Och sen kommer ju då hytten som man ska boka till. Och den allra billigaste hytten ligger på någonstans mellan 8 och 9. Jag tror inte att de finns så billiga längre faktiskt. Runt 1000 kronor i alla fall. Runt 1000. Och jag undrar om inte de är lite dyrare om du vill ha en 2-hytt eller något sånt där. Faktiskt tror jag. Ja. Men sen då om man vill unna sig en frukost så springer ju det iväg med pengar. Mm. Vill man då unna sig någonting mer så springer det också iväg. Mm. Så vi kikar vad de har, vad som finns. Så Ja. vi loggar in på datorn och ser vad de kan erbjuda oss. Det låter bra. Vi kollar. Håll tummarna för lite billig resa nu. Avgång gjorde du ju fel. Gjorde det? Ja. Billigt Du vill tog vi idag. ha. Avgång. Ja, men det kan man ju lägga in sen. Det kan man inte göra. Nej, det kan man visst. Men nu gör vi. Ja, okej. Ska vi ta 27? Ja. 27. Och så ska vi ha enkel biljett. Enkel biljett. Fortsätt. 2 vuxna. 2 vuxna. Och då tog du bara en vuxen. Men jag tyckte så. Inga barn. Fordon. Fordon. Husbil. En plåtis där. Ovanför där. Där. Du var där. Där. Då kommer vi till själva färjeresorna. Den 27 februari som vi tittar på har vi 1925 kronor. Och det är faktiskt lågt pris både måndag, tisdag, onsdag. Sen höjer de priset på torsdagen till 2600. 75. Så vi kör 27 då. Ja. Det gör vi. Klickar vi där. Perfekt. Men då är det också då, ska vi ta Flexi, för det var ju ekonomi. Då kan vi inte avbeställa den. Eller vi kan boka om. Kan man göra det på ekonomi? Nej. Men går vi upp till På Flexi så man kostar den 2264 kronor. Och det får vi nog ta. Ja, Man vet aldrig vad som händer. Absolut. Och så fortsätter vi. Då. Så, nu kommer det till roliga. Nu ska vi kolla hytterna också. Hytterna ska vi kolla. Nu ska jag bara med filma lite så ni ser på dataskärmen med. Så ni vet vad jag gör. Så vi scrollar och kikar här lite. 950. Vi kollar bara, den kostar 1950. Så går vi ner på någon lite mer vanlig då. Här har vi 2-bädds med havsutsikt. Då har man inga våningssängar ovanför sig. Nej. 1650. Ja. Men då ingår det ingen frukost i det. Nej, det tror jag inte. Front view var denna då. Så den är ju lite lyxig då med havsutsikt. Men det är ju mörkt så det spelar inte oss någon roll överhuvudtaget. Ja. Vad har vi mer? Egentligen behöver man ju inte fönster. Nej, det är ju mörkt nästan hela resan. 5-bädd har vi tagit en gång. Då brukar det ibland vara en säng som är större där nere. Nej, som var lite bredare, ja. 4-bädd med havsutsikt 1350.
Jag känner faktiskt direkt att jag är lite på väg att gå tillbaka till den här Captains hytt för att det var så lite skillnad. Vad får vi här? 140 cm, dubbelsäng, soffa och soffbord, minibar fanns alla hytter. Visa mer. Men vad såg du att det var frukost i då? Vänta. Det sa du en annan av. Nej, det var du som sa det. Nej, det var du. Det var de som var ännu dyrare. Där stod någonting. Där är frukost ingår. Ja, men det är de där lyx. Ja, men den var ju billigare. Den var 100 kronor billigare. Ja, det var de faktiskt. Och frukost ingår. Och en rund bädd. Wihi. Den har vi aldrig testat. Den tog vi. Ja, det gör vi. 4014 kronor blir detta nu då. 4114. Ska jag gå till betalning? Ja. Men herregud, nu har vi bokat! Då var det fixat. Åh, vilken pev! Resan blev ju då 4114 kronor med den här lite finare hytten. Men då fick vi ändå välkomstdrink, frukost, så jag menar... Och en lyxig hytt. Ja, en lite roligare hytt. Så det var en vi hytt som vi aldrig har haft i alla Nej, fall. nej. Så det är en härlig start på vårat äventyr. Jättekul. Vad gör vi nu då? Nej, men ska vi prata hur vi tänker att resa? Vilken väg? Hur kör vi? Eller? Ja, det ska vi prata om. Ni får vara med här nu när vi sitter och resonerar lite grann. Men vi ska också prata om packningen. Ja. Vad vi ska göra och hur vi ska packa. Hur du ska få plats med dina Hur kläder. jag ska få plats. Nej, kläderna är jag inte orolig för. Alltså, det är mer det här för att bygga outdoor camp. Ja, det är inte jag orolig för den är färdigpackad för det. Ja. Vad sa vi mer? Sen säkerhet också. Vi skulle prata lite säkerhet med nya lås som vi har köpt. Men vi börjar med resan. Okej. Jag tänkte annars har vi slutat med resan. Ja, okej. Ja, men då... Packning. Packning ska ni få följa med. Vi ska tömma plåtisen och packa om och göra rätt. Och... Vi packar ut för att sen packa in. Och jag tror att det kan vara kul att filma. Det blir ju ingen film idag om det, men det kommer. Om hur och vad vi plockar med. Vi ska inte ha med oss en gasolgrill. Vi ska inte ha cyklarna med oss. Inte elcyklarna. Det har vi faktiskt gjort ett... Ja, vi har bestämt oss för det. För det blir ett litet stressmoment om vi ska friparkera, hitta lite andra ställen. Vi ska vara i städer kanske. Och ha våra elcyklar på cykelstället bak. Det blir oroligt att lämna bilen. Ja. Blir det. När vi inte har cyklarna liksom, ta med oss dem då. Men vem vet, vi kanske köper några begagnade på Marketplace på Facebook under resan. Vanliga cyklar, inte elcyklar. Ja, om vi märker att det om vi behöver det. Så klart att vi gör det. Ja. Eller någon spark, eller så hyr vi cyklar. Det funkar kanske också. Eller åker båt, eller tåg menar jag. Eller buss. Ja, men varför inte båt? Jag tycker vi ska göra mycket äventyr den här resan. Ja, det ska vi göra. Det kommer att komma, det kommer vi filma och visa. Och sen så hade vi ju det här med, vad sa vi mer då? Säkerheten. Det blir också lite filmer om det. Kommer. Lås. Det där med lås. Vi har tänkt och pratat och planerat och vi känner att ett par sådana här lås. Det är extra lås till bakdörrarna och skjutdörren. Thule Vanlock 2 kommer även finnas i våran Amazon-shop också. Den som blir nyfiken. Då känns det som att det blir lite mer svårare för de som är sugna på att hälsa på oss. Men det blir ju ett extra lås såklart. Så det har vi ju... Jag tror man mår bra av det. Ja, det känns bra i varje fall när vi lämnar bilen och kanske går på upptäcktsfärd eller guidade turer eller lämnar plåtisen för någon dag eller två. På kvällen också tror jag. Och sen hade du en annan grej med att vi kanske har ett spännband mellan föredörrarna på dagen när vi lämnar bilen. Ja,
Så att, för det är ju ganska enkelt att ta sig in i de här Fiat-låserna. Det är ju bara en skruvmejsel, har man sett. Så det är inte så komplicerat. Men jag ska göra det lite svårare för dem. Det är inte bara att komma in i Black Explorer. Och yes, men om du monterar det själv eller om någon annan får hjälpa oss, det har vi inte bestämt oss ännu. Är det någon som har monterat dem, skicka gärna ett litet DM eller något. Men jag har inte öppnat och läst allting. Det kan inte vara så svårt. Men jag känner att det är inte läge att börja och sen göra rätt. Ett borrhål, tack. Plåten är ju där den är. Nej, men vad var det mer vi pratade om? Rattkrycka. Ja. Vad säger ni? Ska vi satsa på det? Ska man ha det? Ett avskräckande... Ja, jag kanske funderar på om jag tycker att det kan vara ett lämplig grej också när bilen står still. Och vi inte är där. En liten rattkrycka, då kanske det gör att nej fan, den bilen är ju bara jobbig. Ja. Jag tror det känns väldigt bra. Vi kollar på det. Är det någon som har några tips? Hör gärna av er. Toppen. Men det är mycket som kommer att hända inför resan. Och det är ju det som är en del av resan också. Att man planerar och packar och så. Så vi kommer att filma på. Göra utflykter, laga god mat som vanligt. Det blir nog några resor innan vi... Det är klart. Det är ju ganska många veckor kvar. Vi ska bland annat göra en resa upp till Falköping, är det va? Ja. Till, vad heter det? Svensk madrassdesign. Vi ska unna oss några nya bäddmadrasser. Det har vi bestämt att vi ska fixa. Ja, det har vi faktiskt unnat oss flera gånger i våra olika husbilar. Och det är... Nu ska vi bo i husbilen så mycket och så länge så det måste man ju sova gott. Vi har bäddmadrasser idag men de är inte formsydda och de är inte... Nej, det är någonting vi ska unna oss. Ja, så det blir en resa dit. Och nej, men så det är bara att hänga med här. Och vi ville väl bara göra en liten kortare film denna gången. Prata lite om hur våra tankar går och att vi nu har bokat idag. Och ja, så med det sagt så säger vi tack. Och vi önskar att ni kommenterar. Och prenumererar. Och vet ni vad? Jag gick ut på vårt Instagram-konto. Och ni som inte följer oss där. Vi heter Glamping Explorer där också. Hoppa gärna in för att det kan jag ju säga redan nu också då att när vi är ute och åker sen och vi filmar så hinner man ju inte filma allt. Så mycket kommer att komma på Instagram. Det kommer det göra. Det är helt så klart. Där kan ni kanske se lite mer saker vad vi upplever. Verkligen. Men vad vill jag ha sagt då? Jag höll på att missa det. Vi pratade ju om att vi var så nära 3300 följare på YouTube. Och nu är vi det. Nu är vi över det. Så vi tack så mycket. Vi är jättetacksamma att ni trycker på den där prenumerera-knappen så ni inte missar den här resan vi kommer göra. Och vi har ett litet mål. Hoppas att vi kommer ännu högre upp. Högre upp? Ja, mera prenumeranter. Innan vi drar iväg. Ja, gilla. Ja, vi är jätteglada. Det är så roligt att ni hänger med och kommenterar och gillar och tummar upp. Absolut. Men vi säger väl tack så länge. Tack så länge. Och nya äventyr. Vårt mål är ju nu. Vi kör en film i veckan. Så vad som kommer nästa vecka. Det får vi se. Häng med. Hej då. Kram och puss. Hej hej. Hej hej.